Misstankarna om drottning Silvia stämmer, här bekräftas allt. Silvia är rakryggad på fältet, trots att hon har ett blodsprängt öga. Något som inte är förvånande när det kommer till vår plikttrogna drottning. 48 år har gått sedan Silvia Sommerlath sa ja till vår kung och blev drottning. Sedan dess har hon jobbat outtröttligt med att representera vårt land. Något hon gör med en oerhörd elegans, värme och pålitlighet. Silvia är en ovärderlig högra hand till vår kung, i alla lägen. Ja, till och med när hennes egna öga är rött och blodsprängt, som under den första dagen av det finska statsbesöket, står hon rakryggad. Något som helt går i linje med Silvias ambitiösa natur. Det har hänt med Silvias öga. Många hajade till när bilderna från slottet på drottningen kom. Silvia var som vanligt stilfull och sammansatt, men hennes ena öga var illrött. Snart fick Svensk Damtidning en förklaring. Hovets informationschef Margareta Thorgren förklarade. Drottningen har utsatts för kalldrag i ögat. I övrigt mår drottningen bra. Men visst ser det något obekvämt och irriterat ut, och dessvärre höll tillståndet i sig under den stora galamiddagen på kvällen. Men att kasta in handduken och undvika de smattrande kamerablixtarna var inte ett alternativ för vår plikttrogna drottning. Hon genomförde hela statsbesöket helt enligt plan, även alla programpunkter under statsbesökets andra dag, då man kunde se att Silvia fortfarande hade besvär med sitt öga. Något som inte förvånar oss när det kommer till drottningen. Under hennes snart 50 år i kungafamiljen har hon gång på gång visat att hon är en kraft att räkna med, och lite därtill. Plikttrogna Silvia låter sig inte stoppas. Det här är nämligen inte första gången drottning Silvia dykt upp på jobbet trots att omständigheterna inte varit de bästa. Så var fallet 2021, då Silvia var med om en fallolycka i hemmet, men ändå var tillbaka i tjänst 10 dagar senare, då med gipsad arm. När Svensk Damtidning pratade med hovet fick vi veta att Silvia inte planerade att sakta ner mer än nödvändigt. Drottningen jobbar och har teamsmöten och så vidare. Hon har en gipsad handled men hon arbetar. Vissa mer omfattande program som framförallt inbegriper en del planeringsarbete har dock fått skjutas längre fram. Något liknande hände 6 år tidigare, då drottningen fick en axelfraktur efter att ha fallit olyckligt med sina skidor under en alpsemester i Schweiz. Silvia hade gjort sig mer illa däran än vad man först trodde och behövde opereras. Samtidigt tycks återkomsten till jobbet varit i drottningens fokus. Hovet la först upp det som att drottningen bara skulle vila i några dagar när hon pratade med Aftonbladet, innan skadeläget var mer känt. Ja, det är helt enkelt vår drottning. Plikttrogen, pålitlig och hängiven. Även när hon går igenom något som gör hennes jobb lite svårare.